Kiss och Calling Dr. Love här i Pirate Rock. Det är det morgon. Kommer Christian och John, då det har blivit dags för det här. Vet du vad du har, Hedlund? Nej. Taskig timing. Va? Vad är det? Ja! En liten kunskap som du ska dela med dig av, som gör det lite lättare i vissa situationer. Och vad har vi för situation idag, John? Nej, men så här är det. Jag tycker ju det här med arbetsintervju, det kan bli succé, det kan bli tråkigt. Och det kan ju sluta precis hur som helst. Man kan ändå ha någonting som en punchline som man säger i slutet, som alltid gör att de kommer ihåg en. Ja, men precis. Ja. Liksom, jag bygger modellera och det, eller vad som helst. Skapar man varumärke? Ja, nej, men precis. Och efter en stund när man känner sig hyfsat klar där och man märker att de vill avbryta den här intervjun, då kan man ju snabbt sticka in foten i dörren igen genom att säga så här. Du, det var en sista grej. Det var någonting jag tänkte på. Visste du att giraffer, de har inga stämband? Va? Jag kom lite sent, jag kom själv sent. Blev så här, va? Ja, men har de inte det? Nej, det har de tydligen inte. Så att sång och sånt för dem, det är inte deras grej. Och det är konstigt. Jag tänker ju direkt på filmen Sing. Då är det en jättelång giraff som går vidare först för att han sjunger så fint. Ja, det är väl sant. Det är ju hittepå då i den här tecknade filmen. Ja, men det är ju lite ironiskt också med tanke på deras långa hals. Ja, precis. Och så, det är därför han inte går vidare i Sing, för han hör inte vad han säger där uppe. Så då får jag apan Johnny och gå med istället. Så är det. Ja, just det, det stämmer det. Ja, ja, visst. Ja, men har de inte det, men har det, beror det på längden av hals, eller beror det bara på att de kan inte prata? Nej, men jag vet faktiskt inte. De kanske inte pratar så mycket med varandra. Och framförallt så tänker jag att det är inte så många som... Men det är kanske är just den här grejen, för att de är så hooked upp bland träna. Så det spelar ingen roll hur mycket de gapar och skriker. Det är ingen som hör dem där uppe ändå. Men fast de kan ju prata med andra giraffer. Det är väl meningen? Jo, det är väl inte meningen att de ska prata med en giraff? Eller ett lejon? Nej, men jag tänker att de kan inte varna lejonen. Jaha, för att de ser. Ja. De är ju lite spejan. Så är det. Ja, det hade ju varit smidigt då om giraffen kunde prata med de andra djuren i alla fall. Så kan man säga. Ja, jo, ja. Giraffen är kanske en av savannens bästa spejare. Ja, det är det verkligen. Stökigt djur tycker jag. Stökigt, ja. Men en jättebra grej att i alla fall avsluta med då på en jobbintervju. Ja, men absolut, det tycker jag. Och då blir man ju ihågkommen. Och det är ju lite hela grejen faktiskt. Ja, det är det.